Välkommen till Karis, eller som vi säger i trakten, Karis, en del av Rasseborgs stad sedan 2009. Guidningen består av tre delar, Karis förr och nu, Brobacka fornminnesområde samt Hilding Ekelund i Karis. Guidningen är sammanställd av Västnyrländska kultursamfundet som ett EU-projekt. Hilding Ekelund i Karis Arkitekten Hilding Ekelund, även kallad Karis egen arkitekt, formgav nästan alla offentliga byggnader i Karis under tre decennier och är den som starkast påverkat den byggda miljön. Hilding Ekelund föddes i med nära Sankt Mikkel 1893 och dog 1984 i Helsingfors. Efter studentexamen studerade han arkitektur vid Tekniska högskolan i Helsingfors, där han träffade sin blivande hustru Eva Kulefelt Ekelund, också hon en betydande arkitekt. Paret utexaminerades samtidigt 1916 och arbetade därefter på olika arkitektbyråer både i Finland och i Sverige. De gifte sig i Stockholm i december 1920. Den därpå följande två år långa studieresan till Italien kom att få stor betydelse för deras utveckling som arkitekter och för senare studieresor. Paret planerade tillsammans till exempel stiftsgården Lärkulla i Garis med klara influenser från italienska kloster, 20-talsklassicismen och Sigtuna-stiftelsen i Sverige. Ekelund var en av 1900-talets mest betydande arkitekter i Finland. Tillsammans med sina mer eller mindre jämnåriga kollegor Alvar Aalto, Birger Brunnila, Erik Bryggman och J.S. Sirén stod han i främsta ledet bland landets arkitekter. Storverk han ritat är till exempel Helsingfors konsthall, Töle kyrka, Pelodromen, Olympiabyn, Rådstadion Finlands ambassad i Moskva och Sundholmens kraftverk i Helsingfors samt en lång rad högklassiga bostadshus. Förutom dessa gjorde han alltså över 20-talet planer för och kikaris bara av större delen förverkligades. Hans produktion kunde ha varit ännu mera känd ifall han inte haft ödet att i flera tävlingar finna sig som andra och 3D-pristagare. Även i tävlingen om Finlands riksdagshus 1924 kom han på andra plats med sitt italienskinspirerade Cento Colonne. Det var dock IS i tävlingsförslag som senare förverkligades. Speciellt i slutet av 1920-talet och i början av 30-talet då övergången till funktionalismen ägde rum, finner man Ekelund som en av de främsta inom avantgardet. Han var en ivrig förespråkare för denna nya stil med dess rationella anda. Han vurmade för den anonyma byggnadskonsten, arkitectura minore, den traditionella vardagsarkitekturen i södra länder som i hans ögon stod för en sann, hållbar och evig byggnadskonst. Karis blev 1930 köping och bebyggelsen i den snabbt växande byn norr om Kilamalmen hade planerats i olika etapper alltifrån seglets början, Planer uppgjordes både av lantmäteriingenjören Valmars Svetishin och arkitekturprofessorn Carolus Lindberg. Lindbergs planer visade sig emellertid vara alltför storstilade, varför Ekelen kom in i bilden. Hans första uppdrag var apoteksbyggnaden från 1930-talet och den sista blev hans oförverkligade planer från och med 1975 för det tilltänkta museicentret Akropolis, som var planerat nedanför vattentornet. Bakgrunden till Ekelunds engagemang i Karis står att finna i de kontakter han knöt till köpingsdirektören Rudolf Eriksson och några andra privatpersoner med vilka han hade livslånga vänskapsband. Åren 1942-1973 verkade han som expertmedlem i köpingens ordningsrätt, och vid sidan av detta stod han bakom många offentliga, kyrkliga och privata byggnader i Karis, samtidigt som han var stadsarkitekt i Helsingfors på 40-talet och professor vid Tekniska högskolan under 50-talet. Stadsplanen och byggnadsordningen var till stora delar ett resultat av hans insatser. Stadsplanen, i synnerhet den så kallade trädgårdsstaden Karis, bär fortfarande en tydlig ekelundsk prägel. Detta syns bland annat i tomtindelningen samt byggnadens placering i förhållande till tomtgränser och gator. Man kan gott säga att Ekelund var en av de viktigaste personerna bakom stadsplaneringen och utvecklingen i Karis under 1900-talet. Ekelunds arkitektur kännetecknas i allmänhet av intellektuell klarhet. Den är avskalad och återhållsam och har en närmast klassicistisk prägel. Byggnaderna är oftast av tegel, eventuellt med en ljusare rappning. Typiska element för arkitekten är till exempel fönstrens indelning, taksprongens utformning och vissa detaljer i fasaden, såsom rundbågade och små runda fönster samt små balkonger. Ritningarna för Karis före detta stadshus uppgjordes 1942 43 varefter man godkände det första byggnadskedet, resultatet vi ser idag. Mittlängan, den förverkligade delen, skulle enligt planen ha förbundit en tre hög tondel i öster med en bostadsflygel i väster. Övriga byggnader i Karis ritade av Ekelund Sankt Olofs kapell, församlingshemmet, vattentornet och idrottsläktaren. Han ritade även flera bostadshus för pensionärer och privatpersoner, ett ålderdomshem, läkarhuset, daghemmet Barnens gård, samt en hel rad skolor, såsom skolorna i Kila, Samskolan och Västanilas yrkesskola. Infotavlor med utförligare information om de olika byggnaderna finns vid flera av de byggnader han ritat, och det har även utkommit en skrift om detta ämne.